Jo, we all here want to bundle det här är den sista episoden som sagt i den här serien. Idag vi ska reagera på den allra första cinemärken som kom ut när LOL släpptes. Det är den första säsongen, det är den officiella cinemärken om man säger så. Och alla jag har höga förhoppningar för att jag tänker ett spel släpps och det som ska locka folk till spelet är ju den här cinemärken. Så den här måste vara bra. Jag vet inte om jag missade om jag sätter den inte. Så jag kommer inte ihåg vad den handlar om ens. Men vi lägger den. Det är 720p. Så det var så länge sedan. De har inte HD på den här. Ja. Kom igen alltså. Blood and Fantasy Violence. Okej. Okay. Så kolla inte på den här ni bebex. Gabby, grabbarna, kolla inte på den. Den här är den. Okej, okay. Jag missade den. Det är den OG Riot Games. Jag antar här man ska börja förklara lite lures och snacka om, eller? Damn. Ay, walla, det här det var länge sen. Med gamla Luxen, ja. Vänta, det är en äkki. Ah, nej, äkki. Vänta. Ey, vänta. Den senaste cinemärken 2024, jobbar inte de tillsammans de två? Walla, jag minns. Visst, var det Kale och Morgana mot Aatrox? Okej, okay, ey, så nu man börjar kanske... Walla, man behöver en... Ey! Hon har en hel hund bakom henne, walla. En hel kelp bakom henne, walla. Rise igen, det känns som de gillar den där 25 mycket, walla. Eller nej, sanningen, jag kan tänka mig, de hade inte så många champions då, så de var tvungna att använda de här, om och om igen. Där vi har... Okej, det här är en cinematic som den ska rekrytera folk till spel, så jag förstår att de har med... De har en i mappen, som en Zwift. Choga. Damn, han hade demolish, bro. Han har stackat sönder, valla. Vad är han? Vad är han? Han gick för... Vänta, var det han sönk i? Okej, okay, Walla, nej. Ja, kolla, jag tänkte precis kommentera hans ögon. Men märker ni? Walla, jag märkte det här nyss. Vad är det för ansikte? What the fuck? Jag tänkte kommentera hans ögon. Vad är det här för skit? Men... Man kunde se kattas spegelbild på det. Det är detail. Walla, det är details. Det är detaljer. Varför hämtade man den där låten? Till Ash. Vad ska hon göra, mannen? Det här och nu, varenda champion i League of Legends kommer att sola Ash. Vad snackar ni om? Jag tror Ursuraka kan ta henne. Men Walla, jag gillar det här. För att vara producerad i 2009, Walla, det här ser skitbra ut. Damn! Walla, ej, den här hunden åkte på den. Okej, okay, Walla, den här cinemärken är skön. Den hade rekryterat mig om jag kollade på den förut. Okej, okay, så märker ni vad det som händer? Märker ni vad det som händer? Någon som försöker snacka, Ryze, han kommer att stoppa honom. Men kan jag få fråga, varför är Ryze som romar? Det har aldrig hänt i mina games att en Ryze romar. Varför händer det här? Varför ljuger ni för oss? Men de ljuger alltså. Det har aldrig hänt i det här gamet att någon har Roman. Och från ingenstans nu, vi har Ryze, Warwick han respawnar, The Cho'Gath respawnar. Okej, okay, Walla, det är ändå details, Walla, jag gillar det. Det ändå händer grejer, Walla. Och sen bam, stopp, och sen League of Legends. Okej, okay, ja, Walla, jag köper den. Nej, den är vaken. Den var inte heller wow. Join the league for free. Alltså kolla det här. De rekryterade för många med den. Och nu är vi alla i cursed. Vi kan inte lämna det här sketna spelet. Du borde. Vi alla är cursed. Jag säger till er. Men Walla, den här cinemärken var skön. Jag gillade. Kolla. Det var details. Många detaljer man missade. Och jag vet inte om man kan de här grejerna. Jag vet inte om folk. Ni kanske kan de här cinemärken. Och folk slår och sånt. Jag kan ingenting. Men det måste väl vara någonting med att kolla, Kale och Morgana i den här cinemärken då var mot varandra. Okej, det är 5-5, det är en map, Summoner's Rift, yani, då jag antar att temat är ju att man spelar ett game där det är 5-5.
Men varför senaste cinemärken, varför är just de två tillsammans mot en AH också? Och varför är den här cinemärken de är mot varandra? Det måste vara någon detalj här. Jag vet inte, om någon kan grabba det bara kommentera. Annars det är kanske reaching, wallah. Kanske yapping. Overthinking. Waffling. Vill ni ha med sig nummer? Jag hade droppat en skön banger, sanningen. Men jag säger så här. Den här är den sista. Och jag kan inte lägga den för lågt heller. Den kommer inte heller få för högt. För det var inte wow. Kvaliteten var lite sämre dock. 720p, suddig. Men det påverkar. Alltså, jag kollar inte för kvaliteten. Jag kollar för auran, cinemärken. Och cinemärken var... Det är en cinemärken jag hade kunnat gilla. Så vad jag ger den, det är, jag kommer inte ge den 9 eller över som förra. Men jag ger den en 8. En 8. Den hamnar där. Ni kan se den i borden. Jag vet inte vilken plats den är. Men 8. Well, jag tycker det är legit. Jag tycker att det är reaching. Jag tycker att det är dåligt. Alltså jag tycker, well, jag tycker det är en rimlig plats. Sista personen. Ni. Nu när ni ser den sista, det är exakt så jag tycker nu alla cinematics. Nu jag har ratat dem, det är exakt så jag ratar dem. Säg till mig, hänger ni med mig eller inte? Tycker ni det ska vara så eller inte? Och som sagt, vi har inte så många cinematics. Vi har inte fått så 17 av de här, de har inte släppt. De har fokuserat mer på worlds och jag har för mig vissa worlds. De har ju de här Legends Never Die. De har den där och de, det där är worlds, det är inte cinematics. Så ni som vill att jag ska reagera på dem, det är en annan grej. Jag kan lägga in dem i den här serien i alla fall för att den här serien är bara official season cinematics. Men wallah, tack för att ni har kollat, ni som har kollat. Jag kommer att droppa mer, jag kommer reagera på allt. Alltså allt jag kan, kanske serier, filmer, clips, jag vet inte, youtubers, twitchare, streamers, alltså allt, jag kommer försöka reagera på allt jag kan som jag finner att det kommer vara någon aura på. Om, som sagt, om ni vill att jag ska reagera på någonting, det är bara att skriva. Jag kommer se vart ni än skriver. Insta, TikTok, Discord, League of Legends friendlist, Valorant friendlist. Om ni skriver till mig YouTube, vart ni vill, skriv till mig, jag kommer lösa. Jag har mina agents, de kollar igenom kommentarer och skit. De arbetar och de, jag har min redigerare också, han löser. Så säg till mig, we out here with the bando, let's get it. Yeah, with the bando.